växel om Bratteborg. Det är ju risk för kö då på E4, speciellt Vaggeryds norra avfart. Och även avfarten går mot riksväg 30 i södergående riktning om man kommer då ifrån Jönköping och ska ner på gamla E4. Trafikredaktionen kan du alltid tipsa 020 999 444 är nummer till oss. Track of our life. Och det här är nyheterna idag vid halvslaget. Har du kunnat höra den? Nej, jag skulle vilja säga att det... Cieszy robią, nie? O, tu mnie chodzi. Aha, no to my im pana zleje, a to ja. Det är en att det är
mest på Rosa Ros. Ja. Och sen Rosa. Man, du såg så jag rom. Du såg jag rom. Jag har fått ett paket till tisdag. Det är inte så mycket. Jag har inte lyckats. Jag hoppas att det inte är så. Och får den bara. Come on, it's
Jag står i A14. Man har förmodligen inte fått studera då. Det är kul att jag har det för att leverera. Nu är det inte så att det är kommit ut och förklarar hur man har det. Det är skit att Thank you.
Hallå, hallå. Jo, det går bra. Får göra en liten dokumentärfilm nu. Så. Ja, du kanske möter Fredrik nere. Han är nere på John Deere. Jaså? Ja. Jajamän. Han är bara hemma och laddar batterierna, får man se imorgon. Om det drar i tarmen eller vad som händer. Ha det gött. Hej. Désolé, c'est une débroussailleuse. Le mec qui l'a quasiment fait le cas. Débroussailleuse. Ah, c'est la Thank you.
Nej då.
Har du fint att måla på dig? Tonight.
Ale ja nie będę dobrze widzieć, wszystko co jest dalej. Tam jest ten mały, chyba nie jest to ten. Det är lite bra. Ska ni ha vid den i kanten? Det är en bra ordning. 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 Det är en bra ord